Den saken är klar. Man ska aldrig vara bäst. Aldrig vara bäst. Aldrig vara ledare för någonting. Det visar ju hela historien. Att en ledare alltid blir av med sin krona. Eller får huvudet avhugget. Eller faller på något annat sätt. Och ändå finns det alltid någon idiot som ställer upp och blir ledare. Helt otroligt korkat. Det gäller att vara mer smidig. Social smartness. Det gillar jag. Manipulera andra människor. Det är min styrka. Där har jag min styrka. Det är något jag kan åtminstone. Utan att de märker det. Eller till och med tycker om det. Man ska alltid vara närmast under någon som är ledare. Manipulera dem. Påverka dem. Se till så de följer mina råd och förslag. Och sen när de faller, då klarar jag mig naturligtvis undan. Jag går till nästa ledare. Det är så det måste gå till.